Nu vill jag sätta in en titelsida i mitt dokument. Och det gör jag på följande sätt. Jag klickar igen på Ctrl Home för att komma till början av mitt dokument. Därefter så går jag in på Page Layout och hittar där Breaks. Och här hittar jag någonting som heter Section Breaks och Next Page. Jag klickar på det och får en ny tom sida. Och jag märker att min kursor är på första raden med stilen för Table of Contents, för det var där jag var och den ärver således den stilen på den här nya sidan. Jag klickar på Normal för att komma till en normal stil. Nu vill jag att min titelsida ska ha texten placerad långt ner på sidan. Istället för att slå in en massa enterslag så kan jag definiera här att texten ska placeras automatiskt i slutet av sidan. Ett enkelt sätt att göra det här är att dubbelklicka på linjalen. Om linjalen inte syns så kan du gå till View och klicka för Ruler. Jag dubbelklickar på linjalen och går till Layout. Och här hittar jag Page Vertical Alignment och där är det naturligtvis topp, för det är ju det vanliga. Men istället för topp så väljer jag Bottom och klickar OK. Då kommer jag längst ner på sidan och den text jag matar in så kommer med andra ord att så småningom flytta sig uppåt ju flera rader jag skapar. Nu vill jag dessutom att den här texten ska vara högerjusterad. Så jag går till Home och klickar på Justera till höger. Och den här rubriken vill jag ha med en lite större stil. Så jag kan välja en lämplig stil från listan. Och om jag vill att den här texten ska komma lite högre upp så ger jag in några enterslag tills det ser bra ut.